sedan god dag. Hur står det till? Hej, fisken. Men det kommer ju så långt bort ifrån. Ja, men du kanske är fjärran från dig själv. Va? Becka! Har du sett tidningarna? När du blir lite orolig så kryper du in i ett hörn. Hon vill att någon ska hålla om dig och säga att allt kommer att bli bra. Blir det där då? Ja, vi får mat! Mat! Mat!